Ja, hörrni, då ska vi prata arbetstid. Detta ständigt aktuella ämne som så ofta hamnar på bordet. Inte minst vid avtalsrörelser. Men som många tycker är svårt och svårarbetat. Och varför är det så svårt då? Vi har en arbetstidslag som är ganska snårig, men som förvisso anger de relativt yttersta ramarna för arbetstiden. Och när jag då säger relativt yttersta ramar, vad menar jag då? Jo, avvikelser från den här lagen får göras helt eller delvis med hänsyn till arbetets art, allmänhetens behov eller andra särskilda omständigheter. Bara där hör ni ju. Sen dessutom är det även okej okay med avvikelser i form av centrala och lokala arbetstidsavtal. Arbetstidslagen innehåller dock inga som helst regler om hur arbetsgivaren ska ta hänsyn till arbetstidens förläggning i arbetsmiljöarbetet. Detta ska omhändertas här i OSA-föreskrifternas Tolfte paragraf Som lyder alltså att arbetsgivare ska vidta de åtgärder som behövs för att motverka att arbetstidens förläggning leder till ohälsa hos arbetstagarna. Ganska tydligt tycker jag. Och såklart kommer ju då portalparagrafen in, paragraf 1. Syftet är att främja en god arbetsmiljö och förebygga risk för ohälsa på grund av organisatoriska och sociala förhållanden i arbetsmiljön. Vi inom de olika TCO förbunden, vi är starkt medvetna om problembilden gällande arbetstider som både kan och medför ohälsa bland våra medlemmar. Som till exempel, oj, där borta var den. Skiftarbete. Nattarbete, delade arbetspass, stor omfattning av övertidsarbete, långa arbetspass och förväntningar att ständigt vara nåbar. Återhämtning och sömn är viktigt, det vet vi. Och den påverkas såklart av hur länge vi arbetar, vilken tid på dygnet vi arbetar och vilken ledighet vi har mellan arbetspassen. Och blir det då brister i återhämtning och sömn så påverkar det sin tur koncentration, omdöme och riskerna är stora för sjukdom, felbehandlingar och olyckor. Vad kan då chefen göra för att motverka att arbetstidens förläggning leder till ohälsa? Ja, en hel del skulle jag vilja säga. Såklart att undvika arbetstidsförläggning som innebär risker, om det är möjligt. Förstärka möjligheter till återhämtning, alltså pauser, raster, kanske enklare arbetsuppgifter i någon form av rotation under eller under en viss period. Lägga belastande och riskfyllda moment till dagtid. Erbjuda medicinska kontroller. Begränsa kontakter på ledig tid som mobil, mail, sociala medier, ni vet Facebook, Twitter, Instagram eller olika chattrum. Och medurschema vid skiftarbete. Ja, kära vänner, vad kan då skyddsorganisationen och facket göra? I den här, den eminenta vägledningen som vi nu har tagit fram inom TCO-förbunden, så finner ni fakta och praktiska råd om hur ni kan hantera arbetstidsfrågan. Läs den! Och som ett ytterligare medskick vill jag passa på att säga arbeta proaktivt. Därför som skyddsombud har man en unik ställning där rollen är att vaka över arbetsmiljöarbetet på arbetsplatsen. Som skyddsombud har man rätt att ställa krav på åtgärder för en bra arbetsmiljö. Facken. Facken äger innehållen i kollektivavtalen. I det här fallet de centrala och lokala arbetstidsavtalen. Facket äger rätten att begära förhandling för medlemmar på arbetsplatsen i frågor som är aktuella och i det här fallet då arbetstidsfrågor. Så jag säger slutligen, gå samman! Skyddet och facket ska samarbeta för att på så sätt tillsammans nå bästa resultat. Tack så mycket Marita.